Vet ni, jag är säker på att jag kommer behöva er hjälp idag för att ta reda på vad Blå vill ha till sitt mellis. Vill ni göra det? Säkert? Schysst! Vet ni, jag är rätt säker på att jag kommer behöva er hjälp idag för att klura ut vad Blå vill göra när Magenta kommer hit, Magenta kommer hit. Vill ni hjälpa mig? Vill ni? Bra! Alltså, jag lovar att jag kommer behöva er hjälp idag för att komma på vad Blå vill berätta. Vill ni hjälpa mig? Vill ni?